Hej och välkommen till Somna med Henrik. Din segstartade snuttefilt. Ditt ångande åldersåbäke i natten. Det är jag som är Henrik och det är du som är Somna och det är som det är. Det som händer händer. Och just nu finns ingenting som vi kan göra åt det. Nu börjar vi. Hej, somna! Hur, hur har du hamnat här? Hur gick det här till? Vilka mått och steg vidtog du för att hamna här? Om man försöker bryta ner orsak och verkan bakom allt som får en dag att bli en dag, alltså bli en egen dag, så tycker jag det blir ganska spännande. Och man ser det lite grann som ett flödesschema, alltså hur, hur det ena ger det andra. Det är ju väldigt svårt att göra. Ofta tycker jag att dagarna är som eh, ett rökmoln snarare än någon typ av schematisk uppställning av olika event som leder in i varandra. Men det är ju en roande tanke att på kvälls kvisten ligga och bryta ner vad, exakt vad det var som gjorde att det blev som det blev. Vad var det för typ av yttre omständigheter och inre faktorer som gjorde att min dag mejslades fram så som den dag blev? Och man ser varje dag liksom som eh, någon typ av hantverk nästan. Som att man täljde någon smörkniv. Jag var tvungen att och byta kniv där och där för att jag ville tälja lite, mera, lite grövre där. Sen fanns det ett, ett typ av kvisthål eh, som jag var tvungen att runda. Och sådär. Fast omsatt då i, i termer av en dag och i lite mer vida former och begrepp. Hej och välkommen till Somna med Henrik. Som är en podcast som du inte behöver lyssna på. Tryck bara på play. När jag har skrivit den här texten, tryck bara på play, i olika av beskrivningar av podcasten och så, så eh, brukar jag göra play, bokstaven P i play, brukar jag göra stor, alltså stort P. Är det fel av mig? För det är ju inget namn liksom. Fast det är ju det på ett sätt. Play-knappen, det är ju som att man pratar om en viss knapp. Den knappen som kör igång ehm, själva avsnittet då, eller ljudfilen. Undrar vem som kom på den symbolen, den där lilla liggande triangeln. Det måste ju vara någon person. Är det någon, någon på Sony eller något som har hittat på det? På 70-talet någon gång? Det har funnits inpräntat i mig sedan jag var litet barn. Var play och alltså den liggande triangeln som indikerar play, de två lodräta strecken som indikerar paus de två liggande trianglarna åt ändra hållet som indikerar spola fram och spola tillbaks och den runda symbolen, ofta röd, som indikerar räck. När jag var i tio, Från att jag var sju år så blev jag förälskad i inspelningsteknik. Alltså inte i någon tekniknörderi-grej. Jag har väl aldrig egentligen brytt mig om saker som ljudkvalitet eller olika skiftande ljud. Sorts ljud. Det var ju när jag började med sådana med Henrik som det blev tydligt för mig att jag måste åtminstone ha samma ljud i varje avsnitt. Det tog ju mig ett år att lära mig. Men jag har alltid varit intresserad och fascinerad av att spela in min egen röst. När jag var liten så var det min högsta önskan eh, till mina föräldrar att de skulle köpa ett inspelningsband och ta med hem. För då kunde jag fylla det med allsköns grejer. Jag har faktiskt en idé på en podcast, en annan podcast som skulle vara alla mina gamla inspelningar från de här åren. Jag har ju eh, hundratals band, en del fullständigt ointressanta, mest bara olika läten och sånt. Men också en del som skulle kunna bli en dokumentär om hur det var att växa upp och vara jag. Men det blir en annan grej, en annan dag. Men jag gjorde då, precis som jag gör nu, jag tryckte igång och sen började jag prata bara. Så att som svaret på den ofta förekommande frågan, hur kan du göra det här du gör? Så är ju svaret då att jag har gjort det här sedan jag var sju år. I varierande syfte. Jag har alltid eh, föreställt mig en publik framför mikrofonen på andra sidan mikrofonen. Och jag har alltid haft väldigt lätt för. Det är väldigt sömlöst. Eh, en sömlös relation mellan mig och inspelningsapparaturen. Det där försköts ju sen med åren till eh, videofilmen när jag började få tillgång till sån teknik. Men i början var det kassettband. Sen när mamma eller pappa kom hem från affären och hade köpt ett kassettband. Då, av någon anledning så skedde det inte så ofta. Jag föreställer mig att det var väldigt dyrt att köpa kassettband. Alltså, för om det hade varit jag nu. Om motsvarande, alltså om, om min dotter hade velat ha inspelningsband. Nu behöver inte hon det, men om hon hade velat ha det, då hade jag ju köpt hundra stycken och tagit hem. Så alltså jag hade lagt den stora summan pengar. Det där kanske är någonting som skiljer 80-talet från nu. Dels kanske är priserna, att det var dyrare överhuvudtaget att köpa grejer för. Men, men också det där att man inte skulle lägga ut jättestora summor på grejer det kanske bara, det kanske handlar om vad man har för uppväxtekonomi. Men för mig skulle det ju, jag skulle ju känna att, att om min dotter hade ett intresse som, eller så här, hon, hon, hon har ju intressen. Jag ska inte fördjupa mig i dem, för det känns som det är hennes grej. Men hon har ju intressen och jag eh, skaffar ju mig jättemycket material till de intressena där, För jag tycker ju det är så eh, roligt att hon har de intressen som hon har. Jag vill att hon ska odla dem och fly in i dem och, och eh, saker. Det var lite grann som att när jag växte upp att det där var en... Eh, det var visserligen något jag tyckte om men varför ska man hålla på och göra saker man tycker om i livet? Man måste ju också läsa läxan liksom. Alltså det är lite som att det alltid ställdes mot varann. Men jag vet inte. Man är ju så himla jävig när man tänker tillbaks på vad som hände och inte hände i ens barndom. Jag titulerade alltid mina lyssnare då med epitetet somna. Nej, det gjorde jag inte. Det hade varit roligt om jag hade, om jag hade sagt hej somna, även då som sjuåring. Att jag hade liksom förberett mig i 40 år. Herregud somna, jag har hållit på med det här i 40 år, det som jag gör nu. Fast jag har ju varit olika, haft olika intentioner hela tiden. Det här har jag ju inte åkt på, men kanske lite ändå att jag närmar mig det som jag gjorde de allra första inspelningarna jag gjorde. Att jag har en, en känsla av förtrolighet och det blir vad det blir. Jag berättar ju ibland otroligt personliga grejer som liten för de här... För de här jo, det jag skulle säga var att jag titulerade alltid mina lyssnare med epitetet Kära lyssnare. Och så brukade jag säga, och så slutar detta äventyr lugnt och stillsamt, sa jag ofta. Och det kunde vara mitt i kaoset i någon påhittad berättelse som jag hittar på då. Jag, jag skojade en del med min dotter om det här. Att eller vi har skojat med varandra. Att man framförallt när hon var mindre. Vi hittade på en saga tillsammans. Och då gjorde vi det till en grej. Att slutet skulle vara eh, storslaget och liksom in... Alltså i, mitt i händelsen på något vis. Det skulle inte vara så här och så levde de lyckliga i alla sina dagar. Eh, rent faktiskt. Utan det skulle sluta med typ en jätte stor explosion och tre personer som jagade varandra över ett stort fält. Och så skulle vi avsluta med frasen, och så slutar detta äventyr lugnt och stillsamt. Ungefär som att man på något vis känner att nu är tiden ute, nu måste vi ändå sluta här. Lite så slutar ju gamla slutar ju, avsnitt av Benny Hill, om du kommer ihåg den tv-serien. Jag berörde ju den i onsdags. Men... <skratt> <skratt> jag har fått flera tusen mejl om Benny Hill sen jag pratade om det i onsdags. Alltså jag ljuger nu. Jag har inte fått ett enda mejl. Ingen har sagt någonting alls. Det bara slog mig nu att... Tänk vad många grejer jag säger i Somna med Henrik som ingen... Alltså det är så många ord i, i förhållande till de reaktioner jag får så är det ju så otroligt många ord. Tänk om jag skulle få reaktion för varje ord jag sa. Varför använder du uttrycket in absurdum precis där och då? Det var ju inte korrekt, till exempel. Motta mejl in absurdum. Jo, men då slutar ju ben Hill i alla fall alltid med att de jagar varann. Det är så svårt att se och förstå motivationsgrunderna till den där jakten som alltid slutade. Det slutade ju med att någon, en person, ofta, va, hade gjort bort sig på något sätt och väckte allmännas förargelse. Och då började då en massa stereotypa, får man väl ändå säga, personer, representanter från olika delar av det engelska samhället vid tidpunkten och flörtar med gamla tiders Eh, yrkes och könsroller. Och eh, de var ju då, det var, kunde till exempel vara ett engelskt eh, gods och eh, då var det någon som hade skjutit in en golfboll i en poliskonstapels kask eller något. Och då blev ju samtliga på godset väldigt upprörda. Och då blir det rolig musik och så jagar de uppspidat den här personen, golfspelaren då till exempel. Alltså det är bara ett exempel. Jag kommer faktiskt inte ihåg någonting konkret mer än att, att polisväsendet ofta var representerat i överdriven mängd. Att det på något vis fortfarande då, på 80-talet, 70-80-talet, var roligt när, med, när poliser var lite larviga. Det är kanske fortfarande är roligt. Eller det har ju i alla fall väckt debatt. Men, eh, ja, i alla fall. Eh, Ja, vad var jag skulle säga om det? Jo, de, att då, då, alltså det, det är en som gruppreaktion, att alla bara jaga den här personen. Och att eh, de gör det i en rad. Det är väldigt sällan så i rent organiskt uppkomna jakter då, av någonting, att alla de som jagar anpassar sig i någon typ av kösystem för att eh, puckla på den här som de jagar, då. eller vad de nu vill göra med den. Och Sen ändrades ju alltid jakten så att den jagade började jaga och så där. Så att de liksom mitt under jakten, så gärna efter någon slags eh, andhämtningspaus som är helt ologisk, där de står och tittar på varandra och, och vilar. Och sen är det som att de glömmer bort vem som jagar vem. Och då jagar då golfspelaren polisen, hembiträdet, grevinnan. Uh, reparatören och zoologen. Liksom. Uh, och sen byter de plats och sen teleporterar de sig också mellan olika rum. Då. Man springer in i en dörr och kommer ut genom en annan dörr i motsatt sida av korridoren. Det var som att det, det är inte... Det, det är som någon slags metafysisk nivå där de teleporteras, Bimas... från en punkt till en annan. Jag vet inte hur det är med dig, Somna, men jag kan faktiskt inte komma ihåg när jag jagade någon sist. Alltså, när jagade man någon? Vi kanske ska undvika eh, prata om att bli jagad, för det, det är ju en eh, Ja, det är jobbigt att bli jagad. Så att det är roligare om vi bara håller oss lite lätt till detta. Så kan vi... att, att När jagade du någon sist? Alltså, alltså sprang efter någon? Det är väldigt sällan, tycker jag, i livet som man behöver jaga någon. Ja, säger du sådana som har barn. Och säger du att, jo, när man har en, en femåring, då måste man jaga den. Eller en treåring kanske. En treåring, eh, Och då måste man jaga den ibland. Och ja, absolut. Men är det då typ den, för den vuxna människan den närmaste referensen till att jaga? Men egentligen tycker jag eh, att jaga är egentligen fel ord om man pratar om jakt. Alltså det här när man skjuter djur och så där. Det är, ju en, det är egentligen inte att jaga. För mig är jaga att som springa efter någon. Och det gör man ju inte när man till exempel är på älgjakt. Det hade ju varit väldigt roligt att se. Jag vet, jag, alltså för mig i min uppväxt, då, så jag blev ju exponerad för jakt, älg och framförallt älgjakt då, varje år med väldigt, tydlig, väldigt tydlighet. Alla farbröderna i Linghede där jag bodde, Hökviken, jagade ju älg då varje, varje år. Och alltså, nu var det här 80-talet, men det var ju ändå liksom kanske inte de... Alltså jag menar att vår fysiska form har ju, har ju kanske försämrats då med åren, men det var ändå då, fast där är det är 40 år sedan, så var det ju ändå kanske inte liksom samhällets atleter som höll på att ut och jaga det var ju ganska ja, satta farbröder. Som, som, så jag, jag menar att just idén att de skulle springa efter en älg som är anpassad liksom för skog och myr och mark och bark känns ju lite komisk. Det skulle ju vara komiskt även om det var eh, maratonlöpare som sprang efter den här älgen. Men inte lika komiskt som och de här små runda farbröderna sprang efter en älg. Med kniv och gaffel, typ. Alltså, det, det, det är inte den typen av jakt jag menar, utan att jaga någon, att springa efter någon i syfte att ta fast, eller hindra eller någonting sånt. Brotta ner. Visst finns det en gammal folksägen som går igen i massa olika delar av världen som kallas för den vilda jakten. Jag, jag har läst om det flera gånger. Det finns också representerat i, i fantasivärlden. Um, ja, den de står väl för olika saker men typ i när jag läste senast var nog i en bok om gammal folktro och att det då handlar om um, den, den lede, den onde som jagar på nätterna, då, en, en liten tomte eller så. Och att om man då hjälper den här tomten, då kan man få... Om man inte säger till, till Belsebub, om man inte säger till, till han vad tomten är, då kan man få en liten grej av tomten. Alltså någon sån liten pressbehållare eller någonting sånt. Det finns ju det, det också lite mörkare tolkningar av den där vilda jakten. Men det finns också den berömda, som de här Henrikska versionen av den vilda jakten, som är lite mer som en blandning av Benny Hill och någon typ av mörk fornnordisk sägen om övernaturliga väsen. Ska jag berätta den för dig? Och så får det här avsnittet heta Den vilda jakten. Förr i tiden, alltså på, kanske för, alltså, nej, kanske på 90-talet på så fanns det då en föreställning om att olika personer i byarna hade som roll att ut och kuta efter varandra Um, på, en gång om året på kyndelsmäss. Då gick man ut, när man hade ätit sin kyndel um, och mässat över den. Alltså man börjar med att äta kyndel. Om du inte har ätit kyndel så är, tycker jag då, det kan vara hänt. Du har inte gått miste om några jättestora uh, smakupplevelser. Kyndel smakar lite grann som uh, en kyld del av djurriket. Alltså det är inget kul. Alltså Det kan i förekommande fall vara riktigt äckligt. Och det är allt möjligt. Liksom. Det kan vara en kyld hamster. Liksom. Och det är jätteäckligt och det är ingenting vi kan fördjupa oss i. Men så då är man ganska glad när man har mässat klart över den och sagt att det här var det äckligaste jag någonsin har ätit. Påminn mig om detta nästa gång, snälla ni. Det här är ingenting som jag med vilje, jag förstår inte hur jag tänkte här. Hur kan jag vara så urbotad eh, dum? Hur kan jag vara så urbotad eh, dum att jag stoppar en hamster inuti min mun? Och så rimmar det inte på riktigt för att man är ju i i, i, eh, i, alltså, i affekt. Man, man, man känner ju att, att man förstår. Man är Varje gång man har ätit en hamster till exempel så känner man ju ofta, det är ju naturlig följd, apropå att det ena ger det andra Och i det dagliga flödesschemat, att, att man inte riktigt har koll på sig själv. Vem är jag som plötsligt gjorde detta oväntade? va? Och då, då kan man säga, och då kanske man inte är så här i sin rim, i sitt rimmande, utan man kanske drar till med ett och annat nödrim. Så, men då skulle de i alla fall, när de hade ätit sin kyndel och mässat klart över det, så skulle de ut på Förstebron, så skulle de göra sådana här krysshopp. Och sen skulle de titta ut över bygatan och se om de såg någon annan. Och eftersom det här var förbehållet unga män i socknarna på den här tiden, på 100-talet, alltså, sen har ju det här kommit att växa och bli en folkrörelse. Så, så kunde man då få syn på någon annan. då, men då kunde man om Stefan kunde få syn på Orfevs till exempel på andra sidan. Och då börjar Stefan och Orfevs springa mot varandra. Och i den här att springa mot varandra, då gäller det att avgöra vem av de två som var den jagade och vem som skulle, bli, som skulle jaga. Och eh, tricket var det här var ju tvunget att ske med någon typ av outtalat samförstånd. Man fick inte skrika så här, du jagar eller jag jagar, utan man var tvungen att förstå det intuitivt. Och om man inte förstod det, om man inte visste med procent säkerhet att nu är det så här det är, då, eh, då kolliderade man med varandra, för man fick inte vika liksom. Och eh, med fruktansvärda krossskador eh, som resultat och väldiga nesor. Alltså det var ju pinsamt. Det var ju pinsamt för folk. Så det var det första som hände på Kyndelsmäss. När folk satt och slörpade i sig de sista, de sista groteska resterna av sin kyndel så kunde man höra på Förstebroarna och bygatorna utanför då hur olika unga män sprang rakt in i varandra och knockade varandra medvetslösa. Men eftersom det fanns många unga män på den här tiden, det var ju en överrepresentation kan man väl säga, på grund av olika orsaker som jag inte vet. Ehm, bland annat att, äh, att äh, det var ju väldigt äh, coolt, coolt och fränt ehm, att, äh, att vara en ung man. Då. Det var, en frä, var fränt. En av de roligaste repliker jag har skrivit är... är, är Vad har jag glömt bort den. Men det är ju från Pomos piano som jag skrev tillsammans med Ylva Hällen för massa år sedan. Då, då var är det en... Där pappa Pomo som gjorde huvudkaraktären, han pratar med två dockor som heter Kungen och Hickan. Och kungen säger till Hickan... Nej, kungen säger till pappa Pomo. Eh, titta vad jag har byggt, vad fränt! Och fränt då för dig som är född in, inom rimlig tid. Det var ju ett uttryck man kunde säga om någonting som var coolt, typ fränt. Det betyder coolt. Titta vad fränt! Och eh, då säger pappa Pomo. så Kungen tycker du det är fränt? Och då säger Kungen. Och du luktar fränt, säger <laughs> hon till pappa Pomo. Vilket <laughs> är så, Förlåt uttrycket, men jävla påhopp. <laughs> Och det här var en replik som, jag vet inte, jag är inte säker på att Rolando som spelar pappa Pomo var bekant med uttrycket fränt utifrån den, de båda betydelserna. Det är ett ganska marginaliserat ord. Så han, när man ser resultatet så ser man hur han liksom lyfter lite på ögonbrynen som att han låter den rinna av sig. Men jag tror att det beror på att han inte riktigt hade en relation till ordet fränt. Vilket gör att man själv som betraktare läser in en, en dov tung, sorg som liksom sänker sig över honom. Och den här lite blanka dockan, kungen, Uh, har inga, inget dåligt samvete eller så. Det blir, var väl väldigt stark. det är starkt av mig <laughs> att skriva den repliken. Um. Ja, men så därför fanns det många unga män då på den här tiden. Så de flesta, den alldeles stora merparten av de här som sen skulle komma att bilda det, som den, i den som de med Henrik, versionen av den vilda jakten-myten, var att eh, de knockades, då, knockades och låg utslagna. Och Det här gjorde ju att eh, de slog ju sig i huvudet så att de, de, de fick ju eh, eh, väldiga skador, vissa av dem, så att det blev ju sjukhusvistelser. Det fanns ju inga sjukhus på snuttiotalet utan det var ju läke, läkekunniga personer som brukade trycka fast fläskkött på öppna sår och sånt. Alltså det är på riktigt något man gjorde. Hur, men På riktigt, alltså förlåt mig förr i tiden människorna, men alltså hur dum får man bli? Det måste man väl fatta att, att det inte finns något... Ja men jag förstår att man visste ingenting om bakterier och sånt, men bara det här... Ja. Nej, alltså på riktigt, jag skulle vilja åka tillbaka i till tiden och ta några av de här så kallade läkarkunniga personerna ganska hårt i örat och säga har du sett något evidens på att det här överhuvudtaget funkar? Liksom? Nej, skulle de säga då. Men vad ska vi göra då? Vi har ingenting annat än att köra in en unge genom ett träd när den har och så där. Har, har tandverken någon gång eh, släppt av att man drar ungen genom ett ihåligt träd? Eh, har, har den någon gång gjort det? Nej, måste de ju tillstå då. Nej, det har de inte. Ja, men varför fortsätter ni då med dårars envishet att göra det här? Det är ju nästan som att ni är... Det är nästan psykotiskt beteende. Det är som att ni har ätit svamp allihop. Det är kanske är det de gjorde. Det kanske är det som var grejen då. Att man gick ut och åt sån här... Sån där som växer på åkrarna. Alltså typ i gödslad mark. Det måste ju ha funnits under lång tid, även innan vi började konstgössla och sånt. Det måste väl vara en naturlig del av den svenska floran? Eller faunan. Vad är svamp? Det är ju inte flora. Det är inte fauna heller. Eller är det fauna? Det kan inte vara fauna, för vad är svamp? Är det flora eller fauna? Eller är det Svampau? Svampau? I alla fall så var det då, då fanns det då ett litet gäng unga män som då hade lyckats intuitivt förstå vem som skulle jaga och vem som skulle jagas. Och de satt iväg. Och så sprang de, vet du. Utan hundan, vet du. Bena gick som trumpinna på dem, va. De såg ut som den här vad hette han? Eh, vargen som alltid jagar den där lilla... Eh, pip. Eh, eh, Gråben. Eh, eh, när han springer så blir benen liksom så här suddiga. Ett eh, hjul under, under kroppen. Och... Eh, <laughs> så, sprang de, så sprang de iväg då. Um, förlåt, såna, jag, jag började tänka på i onsdag så jag pratade om um, omvända minotaurer. Och då är det jättemånga i såna med Henrik-gruppen som har skickat in bilder på det. Här, för det är, inte bara, det är inte jag som har hittat på det där med omvända minotaurer. Den här tanken har tänkts av många stora före mig. Jag bara fortsatte. En ädel tradition. Alltså, en, inte en minotaur, förlåt, en kentaur. minotaur är också roligt. <laughs> en minotaur är nästan ännu roligare än en kentaur som har fel proportioner. Liksom en fel del som är människa respektive häst. Fel som är människa respektive tjur. Då. En minotaur är ju en man med en, ett tjurhuvud. Men tänker en tjur med ett manshuvud. Det vore så konstigt. Och då är inget så här underskönt förhöjt sagomans huvud utan det ska vara typ Leif från Marie Fred liksom. Med sån liten mursche. Och eh, en sån trucker <laughs> Vad roligt att se! Um, ja. Ja, då sprang de ju jättejättefort. De sprang först upp för två backar. Det var tradition. Fanns det inga backar i den socknen, då fick de gå på knä. Och gradvis... Nej, de började på fot, på liksom raka ben. Så fick de gradvis böja sig mer och mer för att indikera det som att marken under dem sluttade uppåt så att de gjorde sig själva kortare. Lite grann som när man ska fejka att man går ner för en trapp. Fast tvärtom då. Ehm, och det krävde ju otrolig benmuskulatur. Jag tänkte faktiskt på det. Eh, jag tittar på en tv-serie på eh, Apple TV, ja, Apple TV Plus, som, eh, som heter Sea. Med han Jason Momoa, eller vad han heter, i eh, huvudrollen. Och den är ju lite, lite kitschären, men den är också intressant. Det är liksom, jag har aldrig sett en serie som så utstuderat behandlar blindhet. Och jag kan väl inte påstå att jag tycker att den är så realistisk, men det får man ju slänga därhän då. Men då har hela mänskligheten förlorat sin syn och byggt upp någon typ av samhälle runt sig som, som då bygger på att man får allt att fungera. Det har blivit medeltida i sin struktur igen. Men ingen ser någonting och så finns det några vissa som ser och de är, bedöms vara häxor då och jagas och förföljs. Och det är några otroligt intressanta rollporträtt. Jag tycker han Jason Momoa, heter han så? Momoa Han, han har ju i sin karriär valt att göra skit och eh, bra saker. Men här, här är han... Eh, alltså han är ingen, det är ingen så här... Det är inga, man gråter inte tårar liksom. Det är mer en intressant idé. Och hon som spelar drottningen har gjort spännande, spännande val. Några spännande val som jag tycker är spännande. Men det var inte det jag skulle säga. Förutom det att det, det är några detaljer som jag alltid fastnar vid, som jag tycker är intressanta. Till exempel, det är, det är så smutsigt omkring dem i världen. För de ser ju, ser ju ingenting så att det är fysikaliskt tilldragande, det visuellt vackra, det är inte viktigt. Eh, istället är allting uppbyggt kring ljud. Eh, perf, per, ljud i, i perfektion, nyanser, skiftningar, dofter och sensoriska upplevelser som mjuka saker och, och värme och så. Eh, och det är intressant att se dem gå omkring iklädda Päls, pälsmantlar och, och sånt som ska liksom kännas fint. De är som, de är, jag tycker det är intressant att vi som publik, vi ser den här serien. Vi ser en stor, stor grupp människor, hundratals personer, tusentals personer som inte ser. Och eh, ja... Sen, sen är det en intressant, upp, en, en intressant upplevelse att, att en blind person, person rusar in i ett rum han aldrig har varit i förut och sätter sig på en stol och så för att han på något vis bara blir stolen. Det, det, det känns, ja, men då tycker jag, då känns det lite säl, utsäljigt på något sätt. Bara för att få det att fungera. Men jag köper det. För att det finns så många små detaljer som jag tycker är så spännande. Det finns så här typ av unisona rustningar på arméer och sånt. Och de ser så himla kackiga ut allihop. Det är för det är ju ingen som har tittat på dem och gjort det liksom, i, i någon slags enhetliga valet att de här ska se bra ut i grupp. Med det sagt så är det ju ändå mästerligt av de som har designat, alltså de blinda personerna som då i berättelsen har designat kläder som ändå ska signalera makt. Liksom, för, för att de är ju ändå förvånansvärt eh, lika varandra. Det kräver ju att en eller två personer har gjort allting. Liksom. Men det var faktiskt inte det jag skulle säga, utan jag, prat, eh, jag menade, jag kom in på det här från, via benstyrka. Eh, Jason Momoa har ett väldigt speciellt sätt att röra sig i den här serien. Han går väldigt speciellt. Eh, och det är ingen annan som gör det i den här serien. Och eh, jag tycker verkligen att det är spännande när man i en tv-serie som... Ju, jag tycker det blir vanligare och vanligare. Att de som gör rollerna och eh, menar, hela... Eh, hela liksom eh, den visuella outputen i serien innehåller element som inte som man inte förstår direkt. Han rör sig på ett sätt som kanske är, har en logisk förklaring, men den förklaras inte eh, direkt för oss som tittar. Och jag älskar det. Och jag har hela mitt liv, så länge jag har varit yrkesverksam i alla fall, har jag försökt att få, det, få in sådana element i allt jag berättar. Varför ska man få allting förklarat för sig? Han rör sig konstigt och det jag tänker varje gång, eftersom jag själv tränar mycket nu, så tänker jag fasan vad han, för han måste ju ändå vara 40 nu, vad det är måste ta på hans benmuskler. Alltså han går typ med böjda ben i varje scen eh, och vriden åt sidan. Han känner sig fram med sitt svärd. Eh, det är verkligen... Alltså det, det, också, det handlar ju om ett år, två år av ens tid, alltså praktisk tid. Rent teoretisk tid, ännu längre. Men liksom, det är två, tre år där man har gått omkring sådär. Och det måste ju kräva en otrolig... Det är en belastning på kroppen. Precis på det sättet, det tänker jag på varje gång. Alltså han, efter en sån här tagning när han har sprungit på huk och slagits mot folk otroligt koreograferat och liksom snyggt. Då måste han ju ha sån träningsverk i benen. Så tänker jag då som har en dag i veckan när jag kör leg day och <laughs> inte kan gå efter det för att jag får så ont i mina 47-åriga ben. Um, och det händer inget med dem heller. De, de är fortfarande små pinnar. De, de växer. Alltså det är som att... Eh, jag har pratat med flera av mina syskon om det här. Vi, vi har det här allihopa. Det, vi har liksom någon slags de, genetisk predestination. Att våra ben kan inte ackumulera muskelmassa. De bara är där. Liksom. Minsta möjliga, ska, det är den naturens arbetsmodell. Med, Åtminstone min muskelmassa. Skitsamma, det var inte viktigt. Jag brukar i alla fall tänka på det varje gång. Eh, så man undrar ju hur mycket han tar i... i, i eh, eh, typ benmaskinen. Jason Momoa. Kan inte någon fråga honom det? Om, någon, om, om, någon, om du somna känner honom, kan inte du bara fråga honom hur mycket han tar i benpress? och om man hade ont när han spelade in serien C Och om han också fick typ belastningsskador av att gå sådär snett hela tiden. Det är mycket jag undrar över. Men tillbaka till den vilda jakten. Alltid när de har kommit upp för de här två första backkrönen, då är det fri lek. Då får de springa hur de vill. De får jaga varandra över kullar och berg och dalar. Sen brukar de stanna i hus som ligger utposterade. För På den här tiden då. så fanns det hus lite varstans. Du kunde ju kuta 300 meter rakt ut på ett fält och sen springa rakt in i typ Nitka Litkus hus. Det har legat där i decennier, i, i, decenn, i Släkten har kommit och eh, tiden var försvunnit. Och, eh, de har man helt glömt bort att här bor ju Tikkonitka. Och, um, och då är man ju tvungen att gå in och... För det var det, då måste man varje gång man sprang in i ett hus av misstag så var man tvungen att gå in och säga följande ramsa. Hur ska jag säga det här och vara snäll? Jag sprang rakt in i din vägg med en smäll. <laughs> och då var värdparet tvungen, alltså de som bodde i huset, tvungen att bjuda på mjält. Mjält. Alltså mjält. Det är en slags blandning av mjäll och kalk. En blandning av mjäll och kalk utspätt med öl, jummen öl. Det här var inte gott. Men det var inte meningen heller. utan det var, ju meningen. det var en ceremoniell betydelse. Unga män som deltar i den vilda jakten ska bjudas på mjält när de råkar springa in i ett hus som de har glömt finns här. och På den här tiden var det faktiskt så att det fanns då hus överallt som var bofasta. Idag är det ju så här att när du kommer utanför bebyggelsen, då är det ju väldigt liten chans att du skulle råka springa in i, en, i ett hus eller en någon annan typ av konstruktion där det bor människor. Vi tenderar ju att bo samman. Medan förr så fanns det en funktion i att vi var lite utspridda. Ett gittrigt centrum. Där det arbetades och slets och såldes och där kommersen ägde rum. Där makten fanns representerad kanske. Och sen i allt vidare glesare fragmentariserade spillror av cirklar så bredde resten av samhället ut sig. Och längst ut så kunde man gå 300 meter ut i en skog och så plötsligt bara komma till en plats där bor en jätteviktig människa som hade massor att säga om ditten och datten. Framförallt datten för det var ju otroligt många som hade massor att säga om under snuttet, snutteltiden. Snutteltiden. Sen när de hade fått sin mjält och bett om ursäkt, hur ska jag säga det här var vara snäll? Jag har sprungit rakt in i din vägg med en smäll. Då, eh, då uppstod alltid en pinsam tystnad. Och det här var påbjudet. Man skulle stå kvar och låta det bli pinsamt tyst. Det här var ett sätt att eh, öva sig på det som senare skulle, kunna, som skulle komma att bli kallat som typiskt svenskt, det vill säga det där att vi tycker det är så jobbigt när ingen har någonting att säga, när det blir tyst, då känner båda parter ett väldigt starkt ansvar för att det ska fortgå. Det är då man till exempel avbryter varandra genom att fråga ställa samma fråga i mun på varandra. Fast till exempel, hur, ha, hur sköter magen sig som den ska? Eller något annat. Och bilen då? Och sånt där. Så det här, på den här tiden hade det här, det som vi nu kallar för typiskt svenskt, eh, ännu inte hunnit bli eh, ett så stort problem att, vi, vi, de, men att samhället hade liksom gett upp inför det. Utan på den här tiden så hade man fortfarande ambitionen av att överbrygga det här besväret som man kände när det blev pinsamt tyst. Och därför efter mjälten, när man stod där, då brukade allting stanna upp och sen så var det nästan som en så här, ett chicken race i pinsam tystnad. Man tittade på varann och eh, utmanade varann i att låta tystnaden få vara. Och till slut var det ju alltid någon som krackelerade under, under den sociala tyngden och då, först då, när tystnaden bröts, då fick den unge mannen bryta upp och ge sig av igen. Och det här var ju, beroende på om det var den jagade eller den som jagades, så tog ju jakten sen då, så fort som den ena unga mannen i det paret då blev klart. Om det till exempel var en jagade som sprang in i väggen då var den som jagade den unge mannen tvungen att springa runt, runt, runt huset tills den pinsamma tystnaden var över. Och det här kunde ju ta, ibland ta flera timmar om det var duktiga tystnader där inne. Och tvärtom då, om det var eh, den jagade som var tvungen att springa runt då huset medan den den som jagade, den jagande var där inne och drack mjält och var tyst. Det var också svårt att vara tyst efter att man har druckit mjält. Därför att det är inte gott alltså. Det kan ingen människa säga. Det är nog, förutom då kyndel, så är mjält också, både kyndel och mjält, det är fruktansvärda saker men på den här tiden fanns det ett värde i att äta äckliga grejer. Det här lever ju kvar idag med vår tradition av att äta surströmming till exempel. En gång när jag jobbade i Umeå så hyrde jag ett rum, eller inte jag, teatern hyrde ett rum åt mig i ett hus. Där det bodde ett par och det var en ramverkstad. Han var, ramade in grejer. Och de hade, på övervåningen hade de flera rum som de hyrde ut till då Norrlandsoperan och Profilteatern och kanske Skuggteatern och sådär. Och eh, där bodde jag då, för jag jobbade på Profilteatern. Och hade jag ett rum där och det var vår över höst. Och jag kom hem från teatern och då var det kräft... Eh, nej, surströmmingsfest. Eh, och det luktade väldigt illa då över hela gården. Och jag stannade och ställde i min cykel och då hade de satt sig. Då hade de gäster, den här ramverkstaden. Eh, då hade han och hon gäster. Så det var flera stycken. Då hade de röjt ut i verkstaden, eller om det var i garaget, jag vet inte, och ställt upp ett långbord där. Och när jag kom, då, förutom den här lukten som var så otroligt stark, klev av min cykel, då satt, då var det alldeles stilla där inne i verkstaden. Alla satt med sina nubbeglas, höjda som inför en skål. Men det var alldeles tyst. Och Ingen rörde sig. Det var som att jag var på något sånt vaxkabinett. Så här ser en surströmmingsskiva ut. Alltså att det var dockor. Jag stannade upp och tittade på dem och de satt frysta i den här skålande rörelsen. Alltså som ett fotografi. Jag tänkte, någon gång måste det ta slut. Men det gjorde inte det och då fick jag känslan av att de väntade på mig de väntade på att jag skulle gå därifrån. Att de inte ville ha någonting som störde eh, den här skålen. Och då fick jag eh, kalla kårar, för då kändes det så himla sekteristiskt. Dels att det tvingade i sig det här belätet som surströmming är. Förlåt mig om du älskar surströmming då, men det, jag, för, jag förstår inte vad... Ja. Så, så, eh, den här, det är någon typ av späkelse liksom. Och att man då satt med armen höjd och att jag kom där slamrande med min cykel, det förstörde liksom den här ceremoniella stunden och betydelsen av att inta då det här centralstimulerande giftet tillsammans med den här ruttna fisken. <laughs> det är jättekonstigt. Så så var det ju med både, med både kyndel och hjält på talet. Och så kutar de vidare då och då kunde jakten fortsätta. Under tiden då, de som bodde i stadskärnorna, de som inte hade hus som kanske de själva disponerade över utan bodde i, i kanske flera familjer i ett hus och så, de blev ju sällan kolliderade med eftersom jakterna i regel gick utanför stan, ut mot utkanterna. Och det är också när husen ligger lite glesare som det är större chans att man rusar in i en vägg utan att vara förberedd så att säga. I stan ser man ju och vet var allting är. Gatorna löper förutsägbart. Även om på 100-talet så var det ju lite kringlig, krokigare än vad det är i moderna stadsbilder idag. Tänk motsvarande gamla stan i Stockholm om du vill ha en referens. Liksom. och eh, eh, så, så att på då, de här som bodde in i stadskärnorna, de kunde liksom lägga av. De hade ju precis ätit klart synden, och mässat klart och kanske äldste sonen har sprungit iväg. Eh, och antingen så ligger han knockad och då får man ju ta hand om honom och, och vårda honom. Och det var ju någonting som hela släkten engagerade sig i och som kunde ta varierande länge då, beroende på hur stark kollisionen varit. Överhuvudtaget ska jag säga att genom historien har det varit Eh, förekommande, eh, på gränsen till, eh, det kan inte vara en slump, att unga män har kolliderat med varandra i olika ärenden. Eh, och att det fortfarande är typ en av de sakerna som kostar mest, eh, i, som kostar samhället mest. Eh, och då menar jag kolliderar i lite vidare termer kanske. Eh, och inte bara unga män. Alltså att män överhuvudtaget har... har som tradition har män kolliderat med varandra på, på massa sätt som har kostat samhället en massa pengar. Jag kan tycka att det är onödiga kollisioner. Eh, borde inte någon typ av kollektiv, evolutionär gruppintelligens ha gallrat bort den där egenskapen att eh, eh, stup i kvarten hålla på att kollidera med andra gubbar. Springa rakt in i dem liksom. Mentalt, fysiskt, idealistiskt. Jag tröttsamt det är. Uh, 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 ja. Jag ska inte gräva djupa, djupare i det här. Det känns trist. Men vad, vad tråkigt det är. Vi har, vi har pratat om det förut också. Um, sluta kåsera nu, Henrik. Vad tråkigt det är med våld, somna. Uh, jag menar utifrån, jag har ju pratat om det förut, men uh, vad har vi för användning för det? Alltså som art. Vad har vi för användning för våldet? Borde det inte någonstans, åtminstone för framtid, ha prioritet bort från oss. Det är väl så att vi blir mindre våldsamma. Det är väl det viktiga att komma ihåg kanske, även om vi just nu lever i en tid när det känns som att våldet bestämmer. Men jag tycker det är skillnad på att känna och att... Det är skillnad på att känna och att erfara eh, faktum. Nog, är det, nog var det våldsammare för och det kanske är så att på sikt så är våldet någonting som försvinner från oss människor. För det måste ju vara så att det kostar ju mer än vad det betalar. Alltså det måste ju vara så nu, nu för tiden, somna. Det kan ju inte rimligen vara så att våldet ger mer än vad det tar. Det känns, det känns som att alla matematiska modeller borde för flera hundra år sedan har kommit fram till att våldet är en rest av en annan sorts existens. Eh, nu pratar jag om fysiskt våld. Det blir ju luddigare när man gräver sig in i... i men även där, det psykologiska, där, även där borde det ju finnas matematiska modeller som visar att på det stora hela och över längre tidscykler så, så, så lönar sig inte våld i någon form. Men det är som att det, applicer, det, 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 det upphör att gälla i den här kollisionstraditionen. Och här ser vi ju den då återberättad i Den vilda jakten om hur olika män kolliderade med varandra på 900-talet och fortfarande idag gör, fast inte under den vilda jakten. De familjer som hade till exempel äldste sonen hade börjat jaga någon annan då. De såg ju regel inte till de här pojkarna på flera år. Oftast så, så gick ju... Många av de här killarna såg ju chansen att ge sig ut i världen, kanske slippa familjebördan och så att behöva jobba för, för gårdens eller hushållets fortlevnad, utan istället kanske ta, äh, värvning på en båt eller mönstra på en båt. Eller äh, inte vet jag. Äh, uppleva äventyr nere i Europa och liknande. Äh, så många styrde ju kosan till hamnstäder äh, och, och sprang sedan omkring på båten och jagade varandra runt, runt, runt till äh, till skeppsbesättningens stora förtret för att den här vilda jakten-traditionen fanns ju inte på båtarna. I hamnstäderna överhuvudtaget var det mycket mindre eh, exempel, finns det mycket mindre nedtecknade eh, fall av den vilda jakten. Utan där är det mer eh, en- eh, nästan en kuriositet och också i förekommande fall då en plåga för, för befolkningen då. Att nu kommer det massa unga killar och vill springa omkring på våra båtar. Bara för att komma över sundet liksom. Och eh, sen drog de iväg ner i Europa och då, det var ju också här som satte igång den stora utvandringen. Som ju också gick till Amerika. Och det här var ju så, det var ju regeln att man fick inte avsluta den vilda jakten bara för att man hamnade på en båt som skulle åka i två månader över havet. Till Amerikat. Utan de fick ju springa runt och ibland kunde ju en hel besättning manövreras ut av att det bara var unga män som var i vilda jakten. Som så att säga shanghajade en båt och eh, drog ut då utan att ha någon sjökunskap. Och de fick ju inte stanna heller, de fick ju inte avbryta jakten. Och de här båtarna sjönk ju nästan 100 procent av fallen för att det kom den stora hurikanen och eh, svalde båtarna och de unga männen med hull och hår och annat som går att svälja. Och eh, eh, de här båtarna var ju värda 13-14 kronor på svarta marknaden och kunde inte säljas vidare. Vad det nu har med saken att göra. Sen var det vissa av dem som kom till Amerika framförallt Minnesota, och där eh, slog de ner sina bopålar och slutade till slut att jaga varann och gifte sig med varann och eh, levde långa, långa lyckliga liv. Långt borta från misären i Sverige. Eh, och familjerna, eftersom det var ett eh, i samhället accepterat sätt att avvika, ett av de få accepterade sätten att avvika, utan att förskjutas eller förvisas. Så saknade familjerna kanske sina söner, men inte mer än att de kunde ersätta dem med ett annat barn. Det var ju lätt, liksom. Det var ju liksom mer kutym att man skulle ha många barn på den tiden. Så man ersatte helt enkelt ett barn med ett annat. Och så, så, så att på ett sätt var det liksom en, en naturlig del av samhället. Vissa söner försvinner liksom. Och det var berättelsen om den vilda jakten så som traditionen såg ut i det somna med Henrikska universumet. Som ju som bekant är det universum som räknas. I alla fall nu när du och jag är här i detta fabricerade nu. I detta fabricerade lilla unisona ögonblick som egentligen är två olika ögonblick separerade från varandra.